jag också att den var rätt stor bojen och att det stod Kärringön Kristina på bojen. Och då förstod jag att det var en fiskebåts eller nätboj som den hade fastnat i. Och så skojade vi om att det var kanske kunde ha varit en ubåt då. Ja, det var alltså mitt under seglingsturen när Malin Korander och hennes man var ute på havet med gamla goda vänner som de gjorde den märkliga upptäckten. Malin trodde först att det var en tumlare som fastnat i bojen, men allt eftersom att den kom närmare började hon ana att det var något helt annat som befann sig under vattenytan. Men vi tyckte att det verkligen, det såg det ser skumt ut. Vi har tittat flera gånger på filmen och tycker att det ser inte ut som en synvilla, men det är svårt att avgöra. Allt utspelade sig en tidig förmiddag den 4 september i år cirka 2 sjömil väster om Måseskär utanför Kärringön på västkusten. Paret ringde sjöräddningen som också kom till platsen och gjorde en koll men aldrig hittade något. Tror du fortfarande att det var en tumlare? Nej, det tror jag inte att det gör. Bara för att den är alldeles för rak kurs för det. En tumlare som hade försökt bli av med en boj som den hade fastnat i, den försöker ju simma lite kors och tvärs, gissar jag. Så att, det måste ju varit antingen en synvilla eller en ubåt då. Hoppas att det inte var en ubåt för Sveriges skull. Nu kör jag ingen in på. Big Screen TV.
Here you can clearly see SpaceX rocket disintegrates shortly after the launch from Cape Canaveral NASA platform after UFO hitting it. Our source in NASA said that all three times a top secret package for American astronaut eyes only is sent to International Space Station. An alien extraterrestrial object interferes and preventing its delivery. NASA official said that he has not sufficient clearance to know what exactly is in the package launched to ISS by SpaceX Falcon 9 rocket, but every time its delivery is prevented by UFO.